Hej. Nu igår kom jag hem från min resa, från klassresa från Norge. Det var kul, så jag fick ganska mycket norska kronor kvar. Och det där var min dator. Ni kanske ser min dator där. Ja, men jag tänkte visa lite som jag köpte. Jag köpte två saker. Och det är väldigt dyrt i Norge. Men ändå fick jag massa pengar kvar, för jag hittade inte så mycket jag ville köpa. Typ. Men jag... Ja, just det. Och nu måste jag... Jag filmar liksom med telefonen. Nu ska jag försöka lägga stopp. Sluta filma. Och där lyckas. Och... Jag köpte ett skal till min telefon. Så. Det var i det här paketet. Alltså jag skulle ha haft det där, men det fanns inga. Det fanns ett likadant sånt här, fast det var rosa. Men med det här, vad heter det, skalet, så fick man någon sån här... Influencer på video. Det här fick jag så här en duk. Så här duk som man typ borkar kärnan med under riktigt. Någon sån här. Och det kostar 299,90 norska kronor. Oj, vänta, jag måste se om det kan visa på priset. Eller kvittot. Var står det? Ja, det står. Ja, där. Och affären heter sådär. Sen står det här. Och jag köpte ett nytt skal för att mitt skal har blivit smutsigt här nere. Där. Börjar få ont i halsen. Det är smutsigt, därför jag tappade i sanden, eller alltså telefonen jag hade på. Sen också... Och Gina telefon. Köpte en sak. Eller vänta, jag köpte tre saker. Men ena saken köpte jag i Norge. Men ja. Där, i min skor. Köpte jag en så här bikini, för jag ville ha en sån här som går bra så här. Med en band. Men det kom band med. Som jag vill ha det. Som man. Var. Och jag tar det. Kvittot är lite uppskrynklat. Eller vad är det här för kvittot? Jo, det är det. I alla fall, jag fattar inte på det där. Vi köpte, jag ska sätta fast den bara. En gul påse. Så här. Kamouflage, det var det där. Så här ser över dörlen, delen, ut. Och här är så här extra band i den här påsen. Så man kan sätta fast. Så det blir såna här band så här över axlarna. Jag tror det är bara sådana band. Så nu drar det över axlarna. För det ser bara ut som det i alla fall. Så här överdelen. Och den kostar... Nu ser jag ja, i euro och svenska kronor och norska kronor. I svenska kronor 99. Norska kronor 99. Och i euro 9,95. Och underdelen ser ut... Så här. Så här. Bättre. Så här i alla fall. Oj. Tappar. Så här. Det är drön. Här på sidorna.
grej. Vad den är. Och den, då ser jag också i svenska, norska och euro. Okej, det är sant. Kostar lika mycket. 99 svenska kronor, 99 norska kronor och 9. Och 95 euro. Och då har jag fått Gina Tricot då. Det visar ja. Jag vill inte använda den. Och köpte ett nagellack, fast det gav jag till mamma. Det var något blått från Viva La Diva, något sådär blått glittrigt. Det var det, jag köpte inga mer. Men jag ska fixa den här videon, alla bilder och sådär, den från Norge. Sätta ihop den videon och kanske lägger ut den videon ikväll. Men ja, jag ska kanske sluta filmen innan den stänger av sig. Så, hejdå!